Ungdomar nu för tiden är mycket, mycket mer skötsamma jämfört med när vi var små, du och jag, Staffan. Hörru, du, vi, nu får du tala för dig själv. Vi söp och rökte och snusade i mycket, mycket högre utsträckning än vad ungdomarna gör nu för tiden. Ja, mina tonårsbarn är ju liksom, det är rena, jag vet inte, det är ett slags kloster jämfört med hur jag har det. Jag håller med om det. Det är tydligt också i statistiken att alkoholbruk och tobaksbruk går ner. Va? Ja. Där tycker jag han har en poäng. Alkoholbruk går ner, men däremot så används ju andra droger i en omfattning som kanske inte användes tidigare. Ja, det vet jag. Hasch var ganska stort i Lund när jag var liten. Så att men det är andra droger, andra narkotikapreparat som ju används i väsentligt större utsträckning.